Toppidrottsmännen, de når ju sina bästa resultat under sin 20-årsåldern. Lite olika beroende på sporten. En del som kräver mer explosivitet eller så vidare kan snabbare. En del lagspel, då kan man hålla på länge för det rämmas av erfarenhet och så vidare. Men i princip så är det i 20-årsåldern som det fysiska jaget når sitt maximala. Men så vandrar vi omkring här i 60 år till i snitt. Det kan ju vara en långsam död, så att säga. Men syftet är naturligtvis inte liksom att dra ut på det för sakens skull, utan det är vårt andliga jag som ska utföras. För vad händer under det här jordelivet? Jo, jag relaterar till människor. De första 20 åren så är jag ju barn. Alltså jag får kärlek först från mina föräldrar, mina far och morföräldrar. Och det, på det sättet etableras min identitet, så att säga. Jag upptäcker att jag är värd och älskar och så vidare. Sen med mina syskon, med vänner och så vidare, så utvecklar jag min förmåga att, liksom, att ge och ta, ge och få. Ger jag så får jag. Och det liksom skapar en möjlighet att relatera till andra människor. Och sen, man gör det så att säga i liten skala, sen växer man, sen kan man gradvis relatera till fler och fler människor. Som vore de min äldre bror eller yngre bror, äldre syster eller yngre syster. Som min far eller mor, som min faster eller farbror och så vidare. I vår familj, i vår släkt så flyttar vi gradvis gränsen ut oss. Till vi kan uppleva att hela världen är min familj. Var det inte diktaren Toril som skrev någonstans i slutet av 1700-talet? Var helst en usling lever på Novaja Zemljas berg eller Ceylons brända dalar är han min vän, min broder. Ja, trevlig ordning. Och det ligger liksom på något sätt i människans väsen att vi vill lära oss. Och när vi går igenom de här olika stadierna, först från början har vi en liten värld, så expanderar den här, och sen utvecklas den också, så att säga, lodrätt. Vi fördjupar våra förhållanden. Vi har bröder och systrar, vi har vänner, men sen blir vi äkta makar. Vi blir väldigt nära förhållanden, mer och mer intimt, så att vi verkligen upplever att vi liksom ett, vi kan inte leva utan varandra. Make eller maka. Och sen går vi vidare till nästa steg. Vi blir föräldrar. Och alla vet, om ni minns när första barnet föddes, hur man förändras. Man, liksom, man känner att man blir en annan. Man går upp ett steg. Plötsligt så blir det verkligt det man liksom hade hört eller tänkt eller så vidare. Man förändras när man blir förälder. På samma sätt när man blir far eller morförälder. Då får man ytterligare steg. Ens förmåga att ge ut kärlek blir till slut helt ovillkorlig. Man blir ett verkligen kanal för himlens utgivande kärlek. Men går man till en kyrka eller en moské eller en synagoga eller ett tempel och frågar vem är Gud, då brukar de flesta komma och säga, ja, Gud är kärlek. Men kärlek hit och kärlek dit, vad innebär det konkret? Ja, det är ju relationer. Kärlek betyder ju relationer, att ens förmåga att relatera till andra människor. Och det är det vi upplever under de här 80-90 åren. Konfucius sa, man blir 70, någon gång 80 år. Och det gäller ju i princip fortfarande. Under de här åren, vad som händer, det är vårt inre jag, vår förmåga att älska, att ge och ta, ge och få kärlek. Det är den som utvecklas framförallt. Fysiskt som sagt, då är vi toppfart ganska snabbt. Men det i sig har ingen mening. Utan när man ser tillbaks på sitt liv och blir gammal, vilket man blir förr eller senare, det är bara en tidsfråga. Vad är det då som är värdefullt? Pengar har inte den som kommer, men de kan gå lika fort. Och vad kan man egentligen göra med pengar? Ja, man
man inte vara fattig. Fattigdom är ingen skoj. Men rikedom i sig ger ingen bestående lycka heller. Makt. Makten försvinner. Vad är en pensionerad politiker? Vad har han som makt? Ingen makt alls i princip. Lite i början kan han vara liksom en liten rådgivare. Av plikt kommer den nuvarande statsministern till en gammal och frågar om råd. Men egentligen lyssnar inte särskilt mycket. Det hör ju till spelet. Liksom, det är borta. Så vad återstår av det som han har spelat? Ja, en sak återstår alltid. Man är stolt över sina barn och barnbarn. Man bryr sig om sina barn och barnbarn. Och man känner att barnbarnen, då känner man att man har inte levt förgäves. Så det är så att säga vårt mål, kan man säga, under de här 80-90 åren. Om vi lever, om vi inte rycks bort i förtid. Men vad händer då? Ja, vi kan ju säga här, om vi tar en liknelse, så här lever vi ju omgiven av vårt fysiska universum. Vi andas luft. Sen föds vi. När vi tog det första andetaget. Och så skrek. Och så under den här, så att säga, tiden här, så gradvis utav vårt inre jag, den fysiska kroppen, den börjar bli svagare och svagare. Jag vill då jobba. Ja, långsamt det går. Jag tyckte det var inte många år sedan jag sprang maraton och sådär. Första backen. Så det går snabbt ut för, eller snabbt, det tar några år. Men liksom, en sen då? Det spelar ingen roll. Det är som det är. Utan det är inte det fysiska, utan det är ens inre jag som man förstår, känner och tillfredsställer om man lär sig någonting av livet. Och då på något sätt, när man äntligen känner att nu är jag fullärd, nu förstår jag någonting av tillvaron, det jag inte förstod när jag var ung. Ja, då är det precis dags att lämna den här. Och det är ungefär som situationen mot när fostret utvecklas, när allting fungerar. Fötter och fingrar och tår och ögondryn och allting som man kan behöva i den här världen. Man har svetsen in i pannan, det är bara en ögondryn. Bra hår också. Alltså, det där har jag aldrig förstått. Varför tappar män hår? Alltså, enligt Darwins lagar så ska ju alltså survival of the fittest. Och det är ingen fördel att tappa håret. Alltså borde ju alla flintskalliga gener ha dött ut för länge sedan. För antingen bor man i norr, då fryser man huvudet och dör av det. Eller också bor man i söder, då får man solsting så dör man av det. Så det finns ju absolut ingen anledning för flintisar att överleva. Eller hur? Det är väl logiskt. Ändå gör vi det. Jag står här livslevande. En gång. Därför undrar jag om Darwin verkligen har fattat allting. Jag tror att vi måste modifiera. Gud hade någon plan. När det händer sig. När vi är klara, så att säga, i moderlivet, då lämnar vi den här världen. På samma sätt när vi är klara, när vi har varit farfar och farmor och så vidare. Då är egentligen vårt inre jag, vårt ande, vårt innersta, är då färdigt. Och då kan vi klippa den här berömda silversträngen som de pratar om. I Bibeln och andra ställen. Och då kan vi liksom lämna den här världen. Precis som vi lämnar den här världen av vatten. Så lämnar den här världen, begränsar av tid och rum, till en annan värld. Och det är det man kallar den andliga världen. Nu är det många som ställer sig frågan, men jag har inte sett någon andlig värld. Och ingen annan heller, för det är ingen som har kommit tillbaks. Säger det. Men det gör det lite för lätt för sig.
För att så enkelt är det inte. Det finns många så att säga sätt att närma sig den inre verkligheten. Och alla människor har faktiskt erfarenheter av en värld bortom tid och rum. Och nu pratar jag inte om moderna fysiken, som genom kvantmekanik så där. Den vägen närmar sig en förståelse av en värld bortom tid och rum, alltså de här fysiska lagarna. Som man för kanske 100 år sedan trodde var så bestämd.